Nu tittar vi på höjdpunkterna från den här tillställningen. Där det var Syrianska som tog ledningen i den första halvleken genom success. Den andra halvleken så lyfte Dalkurd upp sitt spel. Var så där nära att kvittera genom Simon Stenberg, men bollen i stolpen den gången. Och sen bara sekvensen senare så är Syrianska otroligt nära att göra 2-0. Men Sherbel George lyckas inte pressa ner den där under ribban. Lyftningen från Stefan Ilic. Utan istället så kommer kvitteringsmålet från Henrik Löfkvist. Det som var det Syrianska och än en gång Sherbel George som var nära att göra mål. Och så den här möjligheten när det slarvas. Och Aydin får läget, men Loeshanko reparerar sitt eget misstag. Och stoppar dem den gången. Och så det här som händer med 10 sekunder kvar på tilläggstiden. När Leonard Plana gör 2-1 och ser till att alla 3 poängen hamnar hos Dalkurd efter det.